Vi inleder med den dramatik som i skymundan utspelade sig på Råsundas norra läktare igår kväll. En händelse förmörkade AIKs framgång igår. I halvtid hade en smädande banderoll skriven på grekiska hängts upp av AIK-anhängare. Det var när polisen tog ner banderollen som provokationerna började. För första gången i historien avlossades ett pistolskott på en svensk fotbollsarena. Polismannen hävdar att en av supportrarna drog upp en 15 cm lång kniv, sannolikt föremålet som syns i mitten av ringen här, och att han därför avlossade skottet. De 30-40 supportrar som har identifierats riskerar nu åtal för våldsamt upplopp, säger polisens talesman Claes Kassel. Kassel säger också att polisen kommer kräva hårdare inpasseringskontroll inför matcherna i Champions League där AIK bland annat möter Arsenal. Jag är chockad, säger den svenska UEFA-presidenten Lennart Johansson när han av TV-sporten ikväll fick veta att det avlossats ett pistolskott på Råsunda. Jag har aldrig hört talas om något sådant i min långa ledargärning, säger Johansson, som nu avvaktar en rapport från den kontrollant som fanns närvarande. Vilka konsekvenser händelsen får för AIK och vad det kan betyda för de kommande hemmamatcherna i Champions League vill Johansson inte uttala sig om. För Johansson är frågan särskilt känslig. Han är å ena sidan president i organisationen som nu ska ta ställning till en eventuell bestraffning. Å andra sidan är han numera också ordförande i AIK-fotbollens nybildade bolagsstyrelse.